gör ont i den. Kilorna säger till vad Disney alla. Bygger ont i den, bygger ont i Varmt välkomna till den här pingstdagsgudstjänsten här i Fristakyrkan, eller från Fristakyrkan ska vi säga. Idag firar vi gudstjänst fem församlingar tillsammans. Varför kan någon undra? Oh, men det är fem församlingar som möts under samma tak i den här kyrkan, när allt är som vanligt förstås. Fristakyrkans församling, Frälsningsarmén, Finska fria församlingen, Levande Gudens församling och Hope in Jesus Center. Och alla de här ska ni få möta alldeles strax i sina egna konstellationer. Det är fint att få göra det här på pingstdagen tycker jag. Därför att på pingstdagen så minns vi, och det står skrivet att var och en hörde talas på sitt eget språk om Guds stora gärningar. Det borde vara en mänsklig rättighet att få höra om Guds stora gärningar på sitt eget språk. Dessutom, när jag började som pastor i den här kyrkan för ett år sedan, jag heter Mattias Gustafsson och är pastor i Fristakyrkans församling, då blev jag uppmärksammad på att i den här kyrkan möts inte bara en församling utan som sagt fem. Ja, det var fyra då, men sen blev det fem. Då tänkte jag, vi måste samla alla de här församlingarna tillsammans. Sen kom pandemin och det gick ju inte. När den är över, då hoppas vi få fylla kyrkan här på riktigt. Men nu gör vi så här. Och varför vill vi fylla kyrkan med de här fem församlingarna tillsammans? De skulle väl kunna få leva sitt eget liv och göra på sitt eget sätt och sitt eget språk och allting för sig själva. Ja, det är klart. Men det finns någonting i detta att mötas tillsammans. Jag som kristen har fått uppleva Guds kärlek. Fantastiskt. Men vet ni vad det står? Vad som är tricket och hemligheten för att på djupet, bredden och längden och höjden uppleva Guds kärlek? Jo, det är att uppleva det tillsammans med alla de heliga. Tillsammans med alla de heliga så förstår vi hur högt Guds kärlek når och hur djupt och hur vitt och brett och långt. Det är en gåva att få göra det tillsammans. Och vi behöver varandra och vi får erfara Gud på ett fullare sätt tillsammans än vad vi kan enskilt. Därför tänker jag, de här fem församlingarna som möts i det här huset, det är inte bara en praktisk sak, vi är gåvor till varandra och vi får uppleva Gud på ett ännu fullare sätt. Och det är det vi ber om när vi inleder den här gudstjänsten. Så än en gång, varmt välkommen att vara med. Nu ber vi. Tack Herre för att vi får mötas idag, pingstdagen, för att fira gudstjänst i gemenskap inför ditt ansikte. Vi är utspridda på många håll framför olika skärmar visserligen, men snart ska vi få mötas igen och idag får det bli på det här sättet. Idag ber vi med alla över jorden som firar den här gudstjänsten idag. Kom helige ande. Kom helige ande som du kom en gång på den där pingstdagen i Jerusalem. Och låt också oss få höra om dina stora gärningar så att vi kan förstå. Och låt oss få tala om det på ett sätt så att ännu fler kan förstå. Idag genom den här gudstjänsten och på många andra sätt. Kom och var oss nära. Vi ber om detta i Jesu Kristi namn. Amen. Thank you.
och du fördriver all vår rädsla. Genom Jesu kors vi tar emot din frihet, din ande bor i oss. Vi står stadiga i dig och du fördriver all vår rädsla. Genom Jesu kors vi tar emot din frihet, din ande bor i oss. Stadiga i dig och du fördriver all vår rädsla. Genom Jesu kors vi tar emot din frihet, din ande bor i oss. Vi står stadiga i dig och du fördriver all vår rädsla. Det är min förmån att få läsa den stora pingstdagstexten, episteltexten ifrån Apostlagärningarna kapitel 2. När pingstdagen var inne var de alla samlade. Då hördes plötsligt från himlen ett dån som när en våldsam storm drar fram, och det fyllde hela huset där de satt. Tungor som av eld visade sig för dem och fördelade sig och satte sig på var och en av dem. Alla uppfylldes av den helige ande och började tala främmande språk allt eftersom anden ingav dem att tala. I Jerusalem bodde fromma judiska män från alla folk under himlen. När dånet hördes samlades folkskaran och alla var skakade eftersom var och en hörde sitt eget språk talas. Häpna och förundrade frågade de: är de inte galileer de som talar? Hur kan då var och en av oss höra sitt eget modersmål? Vi är parter, meder och elamiter. Vi bor i Mesopotamien, Judeen och Kappadokien, i Pontus och Asien, i Frygien och Pamfylien, i Egypten och i trakterna kring Kyrene och Libyen. Vi är inflyttade från Rom. Vi är judar och proselyter, kretensare och araber. Ändå hör vi dem tala på våra språk om Guds väldiga gärningar. De var alla häpna och förvirrade och frågade varandra: vad kan det här betyda? Men andra sa hånfullt: de har druckit sig fulla på sött vin. Då steg Petrus fram tillsammans med de elva, höjde sin röst och talade till dem: judiska män och alla Jerusalems invånare, detta ska ni veta, lyssna till mina ord. Det är inte som ni tror att dessa är berusade, det är bara tredje timmen på morgonen. Nej, detta är det som är sagt genom profeten Joel. Och det ska ske i de sista dagarna, säger Gud, att jag utgjuter av min ande över allt kött. Era söner och era döttrar ska profetera.
Era unga ska se syner och era gamla ska ha drömmar. Ja, över mina tjänar och tjänarinnor ska jag i de dagarna utgjuta av min ande. Och de ska profetera och jag ska göra under uppe på himlen och tecken nere på jorden. Blod och eld och moln av rök. Solen ska vändas i mörker och månen i blod innan Herrens dag kommer, den stora och strålande. Och det ska ske att var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Je vous salue tous dans le nom de Jésus. Amen. Alors, la parole d'aujourd'hui, comme on a vu, c'est sur l'ascension de Jésus. Et avant de parler sur cette parole, je voulais me présenter. Je m'appelle Paul Osafa, de l'église Hope in Jesus Center. Et nous sommes dans la joie de partager ces moments merveilleux de parler de l'ascension de Jésus avec mes frères et sœurs d'autres églises. Amen. Alors, dans cette parole que nous venons d'entendre tout à l'heure sur Actes des Apôtres, chapitre 2, nous comprenons les deux choses que Jésus a fait avant de partir. En fait, il a accompli les promesses du Saint-Esprit qu'il avait promis et que le prophète Joël avait prophétisé à l'époque. Aujourd'hui, comme il l'avait dit,
Jean-Baptiste avait parlé de ça aussi, en disant dans Matthieu chapitre 3, verset 11, il avait dit, « Moi, je vous baptise d'eau pour vous amener à la repentance. Mais celui qui vient après moi est plus puissant que moi, et je ne suis même pas digne de porter ses souliers. Lui, il vous baptisera du Saint-Esprit et du feu. » Alléluia. Et c'est là maintenant que dans le livre des Actes, il passe maintenant à l'acte de descendre le Saint-Esprit et le feu. Et c'est ce qui étonnait les gens, parce que les gens ont commencé à parler d'autres langues. Amen. Et dans l'acte chapitre 2, verset 33, c'est là, au fait, il est en train de manifester ça. Élevé par la droite, à la droite du Père, il a reçu du Père le Saint-Esprit qui avait été promis et il l'a répandu comme vous le voyez et entendez aujourd'hui, ce jour-là. Alors l'ascension aujourd'hui pour nous c'est quoi? Nous devons nous réjouir encore une fois que nous avons reçu cette promesse, la promesse du Saint-Esprit, la promesse du feu. Alléluia. Aujourd'hui, on peut dire Abba Père. Que Dieu nous bénisse. Anasi germani mehret ka fighriga lawhat ka anasi germani tegistiga naimet zarika anasi germani محرت كاف غرغا لوحات كا أنا سيجر مني تعجست غا نعيم تاركا هجيل أنا سلام لك اجيلان سلام لك لفكر يلوم لك اجيلان سلام لك اجيلان سلام لك لفكر يلوم لك اجيل انا سلام لك اجيل انا سلام لك لفكر يلوم لك كبر يهون يا ما اطنانات دمنا كبر يهون زورياين كبوتالنا كبر يهون مياقوارت عيدل دساين كبر يهون منجو انتنا جيتاي يلبي قلبت ينبرككال قبت لكمكو كبري ستال كبر يهون اللي يلبي قلبت ينبرككال قبت لكمكو كبري ستال كبر يهون اللي كبر يهون اللي كبر يهون اللي كبر يهون اللي
Seigneur est bon. እግዚአብሔር አምላካችን አስተመስገን ይሁን ክብር ሁሉ ለእግዚአብሔር ይሁን ዛሬ ደስ የሚል ቀን ነው ያው ከመጽሐፍ ቅዱስ አንድ ጥቅስ አነባዋለሁ ከመጽሐፍ ቅዱስ አንድ ጥቅስ አንብቤ ግብረ ሐዋርያት ምዕራፍ 2 ቁጥር 4 የሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ 2 ቁጥር 4 እንደ እሳት የተካፈሉ ልሳኖች ታያቸው በአንዳንዳቸው ላይ ተቀመጠባቸው ይላል استمع على لسان حاوي ترى يوم ما بلعلنا سوكفهم كأه تقمت إيزبل أكدوم أبدرا سي تونغر فور دوم سم أف إلد أك ديت سات فور أك إن أف دوم أبلعلنا سوكفهم حاوي تقمتو بيان دان دا چولا إسات تقمت بما صحف قدس إتالا እሳት እንዳለ መጽሐፍ ቅዱስ ይነግረናል መጽሐፍ ቅዱስ ተፋለ መንፈስ ቅዱስ በሐው ኮድ ኮሎ ይነግረናል ፖሊ ካሴት ኢባቢሎን ሰ ኤልድ ኮም ፍሮም ነር ሄምለን አንድራፖካን ሞስ ካፒታል ትሬቨርስ ትፎ ዘጻት ምዕራፍ 3 ጥቅስ 2 አምላክ ምስ ሙሴ ከረሃብ ኮሎ እግዚአብሔር ከሙሴ ጋር ሲገናኝ በእሳት ነው የተገናኘው አዝ ፎር ፎርስ አጎንገር ቲ ሙሴ ኮንታክት ጉድ ኦክ ጉድ ሊደር ዲ ፎልኬት ኦፍ እስራኤል ፍሮም ኢጅፕት ቲል ካናን ኮመር ኤልድ አብ ስተፋለ እዋናት ሐው መንፈስ ቅዱስ ከመርሐን ኩሎ መን ደን ኤልአር ኢ ኒው ተሳይመን ኦሊካ ኤልድ በመጽሐፍ ቅዱስ የተለያየ እሳቶች ተገልጠዋል ስተፋለ አይነት ሐዊ ተገልጹ እንተሆነ ግን አብዚ ግብረ ሐዋርያት ንሪኦ ግን ፍሊዝ በለ ሐዊ ሙሴ ወርደን ፎስታ ሶም ሴ ጉድ ዲክ ኦፍ ኤልድ ኢዳ ካንዴት ወራ ፎስታ ጎንገር ፎር ሃርዲን ዴ ማን እንተኾነ ግን እቲ ሐውቲ ዘፍርሕ አይነበረን እንታይ ያዝገብር ያንን እሳት የሚያስፈራ አልነበረ ምን የሚያደርግ ነው አዲስ ነገር በህይወታቸው የሚያደርግ ነው ስለዚህ አምላክ በመንፈስ ቅዱስ አብሉ ንህዝቡ ዘሃቦ አዲስ ነገር ናምላክ ክብር ይሆንም ታክ ጉድ ፎር ደን ዳገን ፎር ደን ስፔሻል ዳግ ታክ ፎር ደን gift of special craft ስለዚህ እግዚአብሔር የሰጠን አዲስ ልዩ የሆነ ቀንና አዲስ ኃይል እግዚአብሔር ስሙ ይባረክ በዛ እሳት ሐዋርያቶች በጣም ትልቅ ነገር ሰሩ በቲ ተቀበሉ ሐው መንፈስ ቅዱስ ሐዋርያት ብዙ ነገር የምሰርሐም ስለዚህ እኛ ከአኩላህና ቆም እንገብር ያምላክ ጽበየና ለእያንዳንዳችን እግዚአብሔር የሚጠብቀን በተሰጠን ኃይል ብዙ ነገር ለመስራት ነው እግዚአብሔር ስለ ሁሉ ነገር ነመስግኖ እግዚአብሔር አምላካችን እሱ ታላቅ አምላክ ስለሆነ እንደ እግዚአብሔር ያለ ደግሞ የለም ክብር ሁሉ ለእግዚአብሔር ይሁን አሜን ኦሌን ኩ On kaupunki tuolla, ilmaa päällä pilvien usvain. Luona välkkyväin taivasten rantain. Siellä kerran olla mä saan. Halleluja! Mun lauluni raikuu, halleluja mä kaupunkiin kuljen. Vaikka jalkani uupuen vaipuu, joka askel
mun kotiin päin vie. Olen kuullut, on maailman vaivaa, ilman kyyneltä taistoa huolta. Kipu, sairaus, tuskaa ei tuota. Siellä kerran olla mä saan. Halleluja, siellä riemuita voimme. Halleluja, jo epäilys haihtui. Enää koskaan en horju, en kulje. Olen saapunut Jumalan luo. Olen kuullut, on valkoinen puku. Ja on hohtavat kultaiset kruunut, sekä autuas taivainen suku. Siellä kerran olla mä saan. Halleluja, nyt henkeni kiittää, kun jo kuulla voin taivaisen laulun. Siteet katkes, mii maahan mun liittää. Tiedän siellä jo pian olla saan. No niin, hyvät kuuntelijat, katselijat, jatketaan tästä eteenpäin. Kiitos äskeistä laulusta. Henrin laulu, olen kuullut tämän kaupungin tuolla. Nyt mä jatkan tässä. Mulla on tämmöinen ämpäri, minkä mä oon ostanut länsirannikolta, Smögen. Jag köpte in köpten i Smögen. Och vi ska se här vad vi har här. Katsotaan. Täällä on taatelin näitä hedelmiä, taatelin hedelmiä. Mä maistan yhtä. Sitten täällä on multa. Täälläkin on multa. Mitäs täällä on? Oi, täällä on pelastusarmeijan kassikin. Tämä siemen laitaan tänne multaan sisälle. Se upotetaan tuonne syvälle. Ja sen pitäisi lähteä kasvamaan. Tässä on heinäsiemeniä, gräsfrö. Ja tarkoitus on se, että taatelin siemen laitetaan tuonne multaan sisälle syvälle ja se lähtee kasvamaan. Mutta heinäsiemen tulee tähän pintaan ja ne sanoo, että se lähtee kasvamaan tässä. Mä en ymmärrä oikein, miksi toinen siemen pitää olla syvemmälle ja tämä pitää olla pinnassa, se lähtee kasvamaan. Jag förstår inte riktigt att den här dadelgrejen ska vara djupt i marken. Den ska dö, den ska börja växa. Och gräsfrö ska vara på ytan, den ska också börja växa, men det är bara på ytan. Ja, jag förstår inte riktigt det, men det är inte alltid man förstår det här livet. Jag ska läsa från Markus 4 och 26. Jag tar det på finska först och sen svenska. Markus 4, 26. Jan sanoi: niin on Jumalan valtakunta, joka mies kylvää siemenen maahan, ja hän nukkuu ja hän nousee, öin ja päivin, ja siemen orastaa ja kasvaa. Hän ei itse tiedä miten, sillä itsestään maa tuottaa viljan, ensin korren, sitten tähkän, ja sitten täyden jyvän tähkään. Mutta kun hedelmä on kypsynyt, lähettää hän koko sinne sirpin, sillä elonaika on käsissä. Jeesus sade, detta är så med Guds ord, Guds rike. Som när en man sår säd i jorden, han går till vila på kvällen och stiger upp på morgonen. Och säden skjuter upp och växer i höjden. Han vet själv icke hur. Av sig själv bär jorden gröda. Först strå, sen ax, sedan fullt utbildat vete i axet. Men när grodan är mogen låter han strax lien gå
ty då är skördetiden inne. Jag ville bara visa dig att vi ska så Guds ord också. Men jag listar med sanna, Jumalan sanna levitetään, että se menee ihmisten sydämeen. Ja se pitää mennä syvälle joskus, ei vaan pintaan, vaan ottaa se todesta, että tämä on Jumalan sana ja se vaikuttaa meidän muutokseen. Ordet ska gå in djup i hjärtat för det ska börja växa. Inte bara på ytan och lyssna och gå hem, utan det ska påverka vårt inre också i sin helhet. Så att jag ville bara visa det med den här små jordplätten här och gräset. Allt ska växa, nu är det såningstid och nu ska vi så och vi ska kunna få växa. Vi ska också så Guds ord också, evangelisera, gå vidare så att det ska få skörda en gång i liv, en gång i, under hösten eller vintern. Taivallinen isä, Jeesus Kristus, mä kiitän siitä, että me saamme kylvää Jumalan sanan siementä. Sinä, joka kuuntelet siellä ja katsot, ota vastaan Jumalan sanaa, mikä sinulle tarjotaan. Tack himmelske fader, vi får så Guds ord, vi får predika ordet, vi får sjunga och vi får vittna och vi får göra praktiska saker i det dagliga livet för att möta människorna. Tack fader i himlen, du tar emot ordet. Ta emot också människorna som hör det här och lyssnar på det här. Att de går och söker Guds rike och söker i församlingsgemenskap och gemenskapen med kristna här i stan. Tack himmelske fader, i Jesu namn, amen. Que l'Éternel te bénisse et te garde. Que l'Éternel fasse lui sa face vers toi et qu'il t'accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne sa paix. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Xavier amlahna samaskene hon hajje kin bar amlahkana maskunon kibrkhana amlahna bina. Xavier amlah yibarukum mitsagu yebzahalkum memelisu hayli habum salam habum menfes memelis yebzahalkum nebertfatkunu tabarahu bishim Jesus. Amen. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Vi har firat pingstdagens gudstjänst på svenska, finska, franska,
och Tigrinja. Vi har sjungit, läst Guds ord, hört budskapet och bett och blivit välsignade på de här språken. Jag tror att det här var en världspremiär. Tror ni att den här språkkombinationen har förekommit någon annanstans någon gång i hela världshistorien? Jag tror inte det. Första gången. Sen är det lite svårt när man inte kan språken, eller hur? Det är då man behöver tolk eller en textremsa som förklarar så att jag kan hänga med på det jag själv inte fattar. Att vara en Jesu lärjunge, att vilja följa honom idag, kräver ju ibland också en tolk som hjälper mig att förstå. Och en vägvisare som hjälper mig att gå den där vägen som Jesus anvisar mig. Den helige ande vill vara den hjälparen för dig och för mig som vill följa Jesus. Så att vi kan fatta budskapet, ta till oss det och så leva ut det i vardagen, i våra relationer, i de uppgifter där vi finns. Den helige ande är din och min och vår hjälpare. Ta emot honom och lev med honom. Sen hoppas jag att det inte dröjer ett år till innan vi möts i den här konstellationen. Men tänk vad fantastiskt det vore att få fira pingstdagen 2022 här i kyrkan, alla tillsammans, fullsatt. Kan vi inte sikta på det? Då är ni välkomna tillbaka. Till dess, Gud välsigne er allihopa.